Hej och välkommen, det blev inte direkt någon murder. Men det blev den här killen som vi inte känner, som är helt koko. Mina ögon svider. Det här går inte bra som ni ser. Men jag går in. Spelar in. Ja. Jag Jag spelar. visar en sak för tittarna. Det är så här man kanske en server. Nej. Ta bort dem. Ta bort dem. Det kommer krascha. Kan du ta bort allt det där? Bort dem där. Gör det bara. Det kommer krascha servern. Ja, men det var meningen. Kan du sluta försöka krascha servern? Jag har tagit bort allting. Ja. Okej. Du? Vad gör den här? Hallå? Okej, det här kommer bli bra. Ingenting. Jag klarar inte en server i alla fall. Det är det han gör. Nej, det gör jag inte alls. Förut gjorde jag inte. Ja. Vad är det? Har du typ flyttat på därför det blir så? Varför den är det? Har du? Nej, jag har bara flyttat mina saker. Har du tagit diamant eller någonting? Nej. Har du de där motorerna? Nej, jag vet inte. Jag har bara för länge sedan varit inne och så bara minat massvis med Kan du kol. vara tyst? Jag jobbar här. Och sen har jag minat 5 diamanter. Jag jobbar här! Så har jag gjort en speciell grej. Som heter? Varför ska jag säga det till dig? Det kommer Wow! bli en överraskning för dig. Au. Ja, men jag behöver mina motorer. Ja, nu fan jag lagt dem. Ja. Står det stenmotorer? Återkom strax. Och vi är tillbaka. Jag måste bara adda dig på min. För hela min skulle vara till på.
Jag måste bara adda det på min. Här. Alltså jag har kört väldigt mycket och bara ner och minat hela tiden. Jag håller på med mitt kontor. Fixa såna hyllor och allting och sånt. Bokhyllor. Det var för denna video. Hejdå!